Mattias Mattsson, fystränare, sista dagen för killarna innan egenträningen. Vad har de gjort? Ja, idag har vi ju kört en liten tävling, fyrlagstävling. Vi delar upp dem i grupper om 5 och 6. Har de haft ungefär 3,5 mil cykel. Sen har vi haft stationer där de ska ta kort på sig och visa att de har varit där. Sen har vi haft ett par arbetstillfällen på några stationer där det ingår grusgropar upp och ner med släpande av däck. Det var vältdäckning på Frasses däck som fixade jäkligt bra där. Så de fick jobba lite grann med både ben och rygg så att säga. Möra och fina. Hade stora lastbilsdäck som de fick jobba med. Det var uppskattat. Verkar killarna nöjda? Ja, de hade ju lite svårt med orienteringen först, men sen har det flyttat på bra, vet du. Det var lite otydliga instruktioner tyckte några, men det var några som inte kunde läsa karta, hävdar jag dem. Men sen har det flyttat på riktigt bra, de har trampat på bra. Framförallt så har det varit jämnt mellan lagen, så det har blivit riktigt, riktigt bra tävling. Så det var det roligt. Wiklanders lag står som vinnare, var det överraskning? Ja, både ja och nej. Wiklander är ju ingen höjare men på såna här saker direkt. Men han var en bra lagledare. Han hade ju värvat ihop ett bra team där, kan vi säga så. Tombolan gick i hans väg. Du, om vi sammanfattar försäsongen nu då, hur pass bra ligger vi till? Ja, vi har gjort tester nu måndag tisdag här. Över förväntan. Vi har haft en väldigt skadefri försäsong. Så det är vi riktigt, riktigt nöjda med att större delen kunna vara i full träning utan några större justeringar. Bara små, små krämper. Så det var det bästa. Sen har testresultaten också varit över förväntan. Så jag är riktigt, riktigt nöjd. Framförallt har vi höjt lägsta nivån oerhört. Och vi har en riktigt bra spets på ett antal spelare som båda gått för framtiden. Ja, vad betyder det här för framtiden då? Ja, bättre förberedda inför hösten. Framförallt så kommer vi att kunna träna och tävla på en högre nivå på generell basis. Dessutom så är det ju ett riktigt bra kvitto på att det vi gör och vår struktur och kontinuitet i det vi gör ger ett riktigt, riktigt bra resultat. För vi testar likadant varje år och vi ser att de spelarna som varit med år efter år efter år fortsätter att utvecklas hela tiden. De blir bättre förberedda. När vi har varit runt och minglat bland killarna och så säger vi semester, skönt, och säger de nej, det finns ingen semester, bara egen träning. Ja, de har ju nästan 5 veckor där de ska träna själv då. 4 av dem så vill vi att de ska träna enligt schema, så att säga. Sen är ju belastningen lite lägre, den ligger ungefär på 80%, 70-80% av det vi gör under de här hårdaste veckorna här, kan man säga. Sen är det riktigt, riktigt bra fart på grabbarna, så att vi har ju kunnat kvalitetssäkra det riktigt, riktigt bra genom att testa bra, haft ett bra grundstatus och grundfysik och kunna bygga på det här nu när man kommer in i mer kvalitativ träning så att säga. Vad kommer hända för dig under semestern? Ja, först ska vi till Grekland med familjen en vecka och sen blir det lite små turnéer här i Sverige med barnen då så att säga. Så hoppas barnen är nöjda med det. Njut nu. Tack. Här har vi då vinnaren i dagens tävling, Johan Wiklander. Du och ditt lag, ni lyckades bäst. Berätta tankarna. Ja, jag var lite orolig innan dagen faktiskt. Men ja, de har varit fantastiska laget. Alla har presterat bättre än jag trodde. Kanske inte jag då, men de andra i laget har varit grymma. Jag tror grenarna passade oss ganska bra också. Mycket styrkeövningar. Vi hade några riktiga skithus i laget där med Dahlström och Jonas var grymt stark och Steffe också, och sen vem hade vi mer? Ja, just det, Gurra, han är bra också, så det var kul. Du, hur viktigt är det att vinna en sån här dag? Ja, men innan dagen tänker man lite så här, fan, det kanske inte är så viktigt när man inte känner det. Men sen när vi fick ledningen tidigt där och höll den ett tag, då kände man nu vore det kul att vinna. Och då blir det extra nerv in på slutet och då vill man verkligen vinna, så då är det kul. Hur skönt är det med semester nu? Jävligt skönt är det. Eller semester får vi inte säga för Mattsson, utan egen träning är det, så att det blir ju inte semester. Nej, men egen träning, det blir ja, skönt. Men det blir skönt med egen träning blir det. Ja. Hur har fysträningen varit så här långt då? Men den har varit bra tycker jag. Lite hyfsat likt de andra åren som vi har haft Mattsson, men ändra lite grann kanske. Jag tycker vi har kört på jäkligt bra. Alla nya som har kommit in har verkligen tuggat på ordentligt och vi som har varit här ett tag försöker visa hur det ska drivas också. Men det har funkat skitbra och alla har slitit stenhårt, så det ser bra ut. Du, hur firar ni segern nu då? Jag vet inte, med någon,
något gott att dricka, någon korv eller en hamburgare kanske, och sen en skön dusch. Härligt, grattis. Tack så mycket.